Du går inte utanför dörren med den där. Bestämmer för fan inte du. Jo, det gör jag. Lyssna! Det är jävla skit i mitt hem! Jag fick ett telefonsamtal igår från Pervin. Hon bor där nere i Raqqa. Hon ville ta kontakt med en svensk polis. De har skickat en man till Sverige för att utföra ett terrorattentat. Vem då? De kallar honom för resenären. Alla svenskar tror att alla muslimer är terrorister. Du är jättemodig som vågar prata om de här sakerna. Pervin, vill du fortsätta att hjälpa mig? Ja. Bra, då kommer jag hjälpa dig hem. Lovar du det? Ja, det lovar jag. Det var en drönare, det kan komma en till. Vi måste dra till skyddsrummet, ha? Alla är ju skitsnygga. Om man åker ner dit, får man gifta sig med en sån där, tror du? Fuck, jag med här ens. Du, den här rackargrejen, det är fake. Fake? Det här tog jag utanför Abu Jibrils hus. Mandir är en av dem. Ja, jag vet. Du är avstängd från din tjänst. Hon har rymt i Syrien och hon har tagit sin syster med sig. Attacken är idag, Pervin. När då?